idag så tänkte vi göra en ny serie på Terraria. Det såg kanske igår, eller det kanske blir, jo det blir igår för er. När vi dödade Wall of Flesh, eller? Ja. Och jag la ut den på YouTube och den blev rätt så rolig. Folk gillar den. Så jag tänkte, varför inte jag serie i Terraria? Jag vet att Terraria är väldigt gammalt. Det har varit för länge sedan, har jag hört. Eller jag vet att det är inte så nytt. Nej, det är inte så himla nytt. Men... nej, men vi har fått lite så miffelgrejer, eller jag i alla fall. Jag har fått motorsåg och borr. Och en till grej, hammare. Mm. Och en till grej, X-bow. Eller typ ett armborst. Titta, jag kan skjuta, det. Det blir en rak effekt. Det blir en effekt. Men denna serie kommer vi fortsätta med. Förmodligen. Pixels. Vi vet inte hur många avsnitt vi kommer göra denna serie. Nej, kanske. Ja, kanske några. Ja. Men det beror på hur populär denna serie blir. Ja. Om ni gillar att se Terraria. När vi dödar Pixies och sånt där. Oh. Nice timing, Alice. Jag tänkte gå och döda lite... det är solar. Det heter inte... tänk om de heter så här. Jag är en sol. Jag heter sol. Jag är en sol. Jag är en sol. Vänta, du ska döda solar. Du åker upp i rymden. Jag brinner upp. Sol. Just det, jag ska ju höga solar. Nej, det är en mumie. Jag är på nedersta skärmen och Elis är på översta. Samma sak som det var igår när vi dödade Wall of Flesh. Fast då var Kyrio med, men nu var han på camping. Nu har han tagit sommarlov. Ja. Det är skönt att ta sommarlov. Jag har redan varit på vi har redan varit på Gotland. Eller? Ja, yes, men dumma bjäskul. De här är väldigt svåra att slå tycker jag. Ja. De här är så jävla... de är så himla långs ner. Åh nej. Det här är din... Hoka. Bra. Jag har köpt den ju en liten dålig. Ja just det, den där. Just en golden coin, men... det fanns inget för mig. Vänta, kom den ner den där? Ja, det kom jättemånga ner där. Jag springer här nästan helt död. Yes. Kom igen. Come on. Yes, en sol. Så ta den, Alice. Det är bara du som kan ta den. Just det, jag. X. Så, ta healing, Alice. Jag vet vad jag måste. Oh. Det är 40 sekunder kvar. Jag är ett jättelitet. Och en till sol. Vänta, jag kan ta lite sol här. Ja, jag har sol. Men det gör inget. Du kan gå upp och generera liv. Det är bara 30 sekunder kvar. Jag går och letar efter... det är en under oss! Akta! Det är en hel ras under oss. Men jag tänkte gå ner och titta vad det finns där. Oh Jesus! Nej, Elis. Slåss inte mot den. Hit är det säkraste mot den här i alla fall. Ni kan inte spruta på mig. Är det säkraste där nere? Ja. Här. Det är ändå 10 sekunder bara. 8 sekunder. 6. 5. 4. Pi. Po. Pep. Bop. Drink. Så då var det. Jag vet inte hur långa de här avsnitten kommer bli. Det kan bli runt 13 minuter långa. Blir de. Eller hur? Ja, ungefär. Det här kan man få... blir det två avsnitt idag va? Ja, det kanske blir det. Mm. En på dagen, en på kvällen. Tror jag nog. För det här är på dagen. Eller på typ morgonen. Ja, en till spånades precis bakom oss. I plintet. Och jag fick en sol. Hur många sol har du? 3. Jag har 2 menar. Så
du behöver en till för att du ska kunna superlös destroyer. Men vi väntar tills Ev i Krim. Ja. Han kan flyga igenom saker, det är fubbigt. Det är hacks. Nej, det är inte hacks. Det känns som det. Ja, det känns som det. Jag måste ha en hyl. Det är bara 15 sekunder kvar. Alltså, de är så smarta, de här odjuren. Ingen solar än för mig. Åh nej, jag börjar få superhealing. Och där är golden coins. Det är egentligen mina, men nu får du dem. Ja, jag tar dem. För jag tog dina. Ja. Det är inga här än. Jag kan spåna när som helst, vet du. Vi kommer nog mest vara Crimson i det här avsnittet. Kanske lite djungeln. Kanske lite upp i himlen också. Ja, det får vi se. Eller i nästa avsnitt kanske vi ska upp i himlen. Upp i himlen, ja. Vi ska dö. Vi ska dö upp i himlen för att vi kommer göra det. Vi ska köka på oss den här minibossen. Ja, jag fick sol! Fick du? Sol. Jag har två solar. Va? Hade inte du tre? Jag lägger dem i min kista. Men vi behöver i alla fall mer solar till någonting. Vad behöver vi fler solar till? Skeleton Prime till exempel. Vingar då? Vi har en sling i bara rocket boots. Men finns det några vingar man bara gör av de här solarna? Man måste ha fjädrar, men jag har en hel stack hemma. Ja, men jag har också jättemycket fjädrar. Jag har till och med en fjäderfarm. Ja, men det är typ uppe i himlen. Ja, det är uppe i rymden. Okej, kom igen. Killen. Har du fått sollådan här någon gång? Ja, det har jag faktiskt. Ja, jag fick den. Jag har fått det i morse. Två stycken av den. Eller en. Och så fick jag nog av... Ja, jag fick sol. Bra. Vi kan hålla på och fixa lite solar. Ja, avsnittet. Ja, hela avsnittet kan vi köpa på solar. Vi dör inte när vi gör avsnitt. Det är lite konstigt. Ja, vi dör hela tiden här. I vanliga fall. Men när vi gör avsnitt. Nej. Sluta kom på min kompis. Sluta kom på min kompis. Så, och kom igen. Sista slaget. Ah, nej. Ingen. Där, oh där. Där, stanna. Yes, ingen sol. Oh my god, oh my god. Åh oh, nej. Kan den teleportera sig? Ja, den kan den. Teleportering man. Kallar den honom. Den heter Chaos man, tror jag. Och Chaos det... elementer. Oh my god, vad mycket damage den gör. Jag vet, jag måste... Vänta, nu! Jag fick sol of night. Jag fick en sol. Lilla sol. Mm. Jag fick... Kom upp om du vågar. Man kan väl få sol av den där. Alltså, hemskt. Åh nej. Jag måste gå upp och generera. Jag vet. Jag dog. Och sen fanns det... No! Men vi springer dit igen. När vi lämnar av solarna. Ja. Jag ska bara se vad man behöver för vingar med de här solarna. Jag kan titta. Okej, jag tittar på direkt då. Gör det du. Jag tappar massa golden coins, men det gör inget. Ja, man. Eller jag tappar en. Men saker, det spånar inte lite, tror jag. Nej. Det är skönt. Som i Minecraft, man har typ 10 eller 5 minuter på sig. Ringar andra. Där! Här! Så ska jag ha ett då. Nu får man de där. Ett. Alltså hur får man de där ljusa? Om jag inte minns väl så var det draken. Ja. Så vi måste typ döda draken. Eller något. Och sen få lite mer sol. Ja. Jag har
Var lägger du solarna? Årskistan? Ja. Nej, ja, årskistan. Okej. Okay. Jag har 4 stycken. Nej, 6 stycken. 9 stycken solar. Jag vill ju få 12 solar. Jag sticker till Crimson. Jag vill få 12 solar. Vi sticker tillbaka till Crimson. Jag vill få 12 solar. Jag börjar spela lite mer på min kanal nu. Eller? Ja. Alltså Terraria, det var ju ganska länge sedan. Jag har aldrig gjort en Terraria-video. Så de som tittar på mig, de vet inte vad Terraria är. Eller kanske någon vet. Ja, alltså... Till exempel som Sebbe, han vet. Ja, men du får inte säga vem då. Nej. Det är en i din klass. Ja. Lekisklassen alltså. Elis går i lekis. Ja. Visst någon då? Eller han börjar ettan. Ja, jag börjar ettan. Det är lite creepy tycker jag. För han håller på YouTube och han ska börja ettan. Min stora kompis. Min stora bebis. Jag har uppfostrat honom i åratal. Men jag har uppfostrat honom att bli den bästa YouTubern han kan bli. Jag har svamp på honom. Det kommer jag ta från stället. Det tar ju livdealing. Det tar ju 15 liv bara. Ja, det genereras lite snabbare va? Det är det nya, ja. På den där ensam. Ingen sol? No. Jag tänker att jag ska slänga av lite saker så jag kan ta solar. Jag måste bara klättra upp i taket och stanna. Sådär ja. Och där har vi svansets mycket saker. Och jag kommer att dö. Där dog jag. Nej. Elis. Jag kommer nu. Jag tycker att vi ska, innan avsnittet slut så ska vi visa himlen för dem. Eller? Och kanske så kommer draken fram och de måste avsluta avsnittet. Men det har vi inte bestämt oss. För. Nej, det kan vara vit eller röd. Jag fastnar där hela tiden. Och du är lite snabbare än mig. Varför? Jag menar mina springskor. Vänta. Det är väl... Med X. Jag gör det så jag kommer snabbare än med X. Här har vi lite små saker. Herpes där man får vingar av. Wow! Jag var där! Jag såg det med min motsvar. Wow! Yay! Draken kan komma när som helst fast det gör den inte. Jo, där! Wow! Ja, jag kan säga nog tack för ni har kollat. Och ses i nästa avsnitt. Hej då!